allihopa. En hälsning här ute från vägen. Spörregnar ute som ni ser. Vi är just nu uppe i ett bergsområde längs med spanska kusten. Som ni ser, mycket berg. Vill bara säga att det här är vardagen för oss ute på vägen. Väldigt hård, väldigt strapatsfull. Vi återkommer med mer rapporter. Tack och jag från ett mycket regnigt Spanien. Hej!